tvåa på den här linjen. Men vi ska spärra av, så vi tar till bortre kant cirkel, ställer vi oss. Och så fyller vi på med nya hela tiden. Så jag vill ha två blåa inne, två röda inne. Passning mottagning med de som står på blå linjerna, båda sidor. Det gäller att vara beredd. Och vi vill inte se direkt passningar från början, utan vi ska ta emot och leverera. Så snabbt som möjligt, men inte direkt passningar. Och det gäller här, upp med blicken, ta emot, leverera. Titta hela tiden på det blad ni ska passa till. Så vi bara börjar så. Sen kommer vi köra att hälften av gänget, vi tar röda. Ställer sig still i hockeyställning här bara. Vi sprider ut oss i zon, mitt zon. Blåa kommer åka full fart och dribbla. Köra klubba skridsko, tunnla. Hög fart hela mitt zon, vänd och vrid. På signal så ska alla puckarna ut. Så att ett gäng ska skydda pucken, ett gäng ska ta ut puckarna. Och är man jäkligt duktig att skydda pucken, då kanske man klarar sig ganska länge. Vi får se. Förstår vi? Ja. Bra, då kör vi blåa på den linjen och röda på den. Boys, få upp lite puckar i. Blåa, hämta puckar. Upp i. Några hämtar, några tar emot. Bra där. Med de som står på utsidan. Passa, få tillbaks. Passa, få tillbaks. Förstår du? Jag passar dem också. Ja, båda sidor. Ni får passa allihopa. Och det gäller att ni som står här är beredda. Ner i sittet, beredda. Okej? Okay? Passa, passa tillbaks. Är någon som inte förstår? Bra. Så på signal, då kommer in två nya här. Och två nya här. Och de som har kört ställer sig där borta. Okej? Okay? Ja! Min! Lupa!
Ni ställer er här då. Prata med varandra, vinn om pucken. Och släpp
Okej. Tre första där. Tre första. Jag kör med dem här. Han är också. Så du blir första. Kom upp! Kom då! Kom upp! De sa tre sista. Vi ska veta. Han och Henning. Inte då. Tre. Två som inte prövar. Ja, men du ska ju in på isen. Är det så här, ska man alltid slå hårda passningar? Nej, ja. Säg ett läge där vi inte kanske ska slå hårda passningar. En mot en, eller det är typ två mot noll. Eller två mot noll vid målet. Mm. Och så är man väldigt nära varandra, ska man passa över. Ja, exakt, när man är väldigt nära varandra. Eller om man är på väg mötande, tre meter ifrån. Nej, men då kanske man ska ha lite feeling i passningen. Men vi ska försöka slå så hårda passningar som möjligt. Ska jag slå en passning dit ner? Ja, då trycker jag ju till det som går. Försöker trycka till rejält pucken efter isen så att man minimerar fladder. Dra iväg pucken. Pucken snurrar lite grann så liksom skär den sen igenom snö och sånt som ligger på isen. Vi ser till att trycka till. Bra, vi ska köra en sväng till. Vi ska höja farten. Det är någon som är lite stilla stående, att man ställer sig still och väntar på passningen. Försök att vara i fart
Så vi kör lite kortare byten med högre intensitet. Då kommer jag filma er också, så kanske läggs ut på Instagram. Jag pratar om att göra det faktiskt. Vi ska starta en Instagram-grupp för morgonskills. Så att det är många som vill se vad ni håller på med. Okej, då kör vi. Svår övning.
Det jag tycker är svårast, jag vet inte vad ni känner, men det är när man står på linjen. Det är 6 stycken som eventuellt kan passa till mig. Jag har vrida på huvudet hela tiden och bredd. Vem är det? Det är det som jag menar, det går inte att stå i klubban här. Utan vi står så här och söker passningar hela tiden. Det gjorde ni jättebra med. Okej, kommer de först andra övningen? Ett gäng röda, som man ser. Vi sprider ut oss i mitt zon, innanför blå linjerna. Vi står i hockeyställning så att vi sprider ut oss. Vi behöver stå ute vid sarg och inte för nära varandra. Då bara står man så här. Får du vila. En hand i höften, klubban i isen, 3 för stöd. De andra blåa åker full fart och dribblar. När nästa andra signalen kommer, då ska puckarna ut röda. Så blåa jobbar hårt för att hålla kvar puckarna. Så på slutet kanske det kommer att vara 8-1. Får vi se hur länge ni kan hålla i det. Förstår ni? Alla blåa har sin puck, dribblar runt på röda. Sen när signalen kommer, då ska ni skydda puck. Nobody can take me! Thank you.
kommer vilt. Vad ska vi göra nu? Först dribblar du runt, sen på signal skydda puck, och då ska man slå ut de andras puck. Hålla kvar sin egen. Vad sa du? Vad sa du? Det är roligt. Ja, det är bra. Och sen, två vinnare samlas här. Och så ska man... Vi kör så här. Bäst av tre. Man får tre puckar här uppifrån. Ska sätta in något av krysset. Är du med? Får man samla poäng till sin fär? Okej, då kör vi. Röda där, blå där. Varsin puck. Jag ska vinna där, eller? Jag ska vinna där, vad fan. Okej, redo! Jag är på den sidan. Och du kör här. Okej, tre puckar var här. Backa lite grann. Ja, börja. Det är inte den bästa du skjuter. Det är krysset som gäller. Bra för dig. Är det sista? Ja.
Okej, okay, då är det sadden. Då flyttar vi hit fram. Sadden fram. Vi får börja. Ja, varsågod. En puck bort. Vi börjar. Ingen av oss ska skjuta. Vi har gått om tid, jag var helt lugn. Ta ett djupt andetag. Vänta, vänta. Hej. Ta ett djupt andetag. Fokus, titta på målet. Skicka det. Ska du rippa in? Okej, vi får två puckar var. Sen blir det oavgjort. Nej, det är inte super. Oh, där har vi det! Sista! Ja, du sa ju det, jag är dålig på skjuta. Vadå, jag är dålig på skjuta? Hallå, vänta. Slå mig, vad var det sista? Nej. Det var ju sjukt, det var ju mycket där. Hallå, varför åker alla dit då? Ja. Kass. Ja. Det känns hårt. Men det är... Alex, den är ute. Oskar, du vann! Inte det, bra! Kom igen, Oskar! Okej, vi kör här framme. Här framme på kör vi. Ja, då kör vi. Där nerifrån. Okej, vi går!
poäng då. 3 poäng på spel. Det blir lätt. 3 puckar. Ja, nej, det är 3 poäng på spel. Röda leder med 2-0. Bra chanser. Bra, fokus. Sikta. Vänta, jag sköt inte. Bra, fint. Skottfint är alltid bra. Nu ska målvakten beredd. Ohoho! Vinst direkt! Alex, han är sur nu. Det var skottfinten, det var den som gjorde det. Den gjorde alltihopa. Så nu har skottfinten. Jag missar pucken. Jag missar pucken. Finten. Charlie! Bra kök! Det var skottfinten som gjorde alltihopa. Skottfinten, det var bra. Den som kommer ner först till sargen, han blir anfallare, alltså tar pucken först. Ska du skicka i vägen där? Den andra är försvarare. Anfallaren ska ju täcka pucken och ta sig in på mål och göra mål. Försvararen ska ta pucken och passa till mig. Vilken av dem? Vilket mål? Vilket det här målet. Vilken hörna? Den här eller den längst bort? Den här. Den här. Den ska stå här. Aha! Då börjar jag chansa en Alex. Punkt vid sarg. Du är vid rätt avstånd och så rätt sida. Kommer du ihåg det jag vet redan på? Så måste du säga till och börja. Ska man bara göra mål? Bra.
Rätt sida. Jobba aktivt, jobba aktivt. Mycket bra. Alltså Alex, du får erkänna. Mitt mål var att det var snyggt. Jag bara... Vad var det som mitt snyggt mål? Snyggt. Ja, det var kul mål. Men jag toppade pucken precis. Så stod jag tillbaka. Det var kul mål, Alex. Ja, det var bara kul. Okej, svinbra försvarsspel. Du var hela tiden på rätt sida och små på pucken. Du var smart. Situationerna. Du borde komma upp och göra en klubba. Du bara, nej, det är bara tur. Bara tur. Jag är inte kört med att klubba. Man jobbar med rätt vapen. Det är som en arm till byxorna. Sen klubban så och så tillbaka så. Så ska man hela tiden vara närmast målet. Mellan mål och allt annat. Ner killar, nu byter ni. Nu är det nästa gång. Pappa, Alex bara, det är nog fel på klubban. Ja. Alex, det är nog fel på klubban, eller? Därför tappar pucken. Bra! Nästa! Vänta! När vi försvarar, då måste vi vara aktiva i skridskoåkning. Vi måste ner i sittet. Vi kan liksom inte stå med raka ben. Och möter man någon som är riktigt snabb, då fintar de och så vänder de bort den. Så jobba med bladet mot puck hela tiden, in och ut. Så vill man inte fastna så här heller. Så där vill man inte fastna med klubban, för då kommer man kunna vända sig ut där bara. Och så kan det bli fasthållning. Inga klubbor här uppe när vi jobbar, utan där nere. Däremot så kan man använda en hand om man jobbar så här och trycka i ryggen lite grann på den man försvarar emot. Om Alex, eller förlåt. Hur var det här? Nu på marken. Men inte hamnar och fastnar. Är ni med? Och sen som anfallare. Woo!
Var beredda. Ni måste kunna liksom skapa yta genom att trycka bort backen. Inga armbågar, utan offensiva tacklingar, göra er stora, ut med röven och slå drag. Bra. Skapa er egen yta. Okej, då kör vi igen. Kom igen nu. Kom igen, kom igen, kom igen. Du kan inte vänta. Så ni och Alex. Alex, hur ser du ut? Vi är före. Jaha. Ja, nästa. Nu är Sander, tror du med? Nu är jag anfallare. Den är inte ute! Försök att låsa klubban. Vänta! Det är ju
Vänta. Du ska samla puckar! Du ska få en enda skillsäng. Du måste ju skola. Ja, det måste jag med! När börjar du? Hjälp till! Love! Ser du att vi samlar upp puckar här? Men alla vägrar ju! Ja, du är jätteduktig som... Till nästa gång. Ja, kom igen! William! Så här gör vi ju inte. Ursäkta, sen plocka puck. Eller hur? Jag har varit till alla puck. Men nu har jag inte min andra skola till mig. Jag bara har inte förbjudit. Absolut. Vi gör så här att vi inte har skolat någon gång. Annars är det här. Jag har inte skolat på torsdag.